snad.
Fast grabbarna har inte hajat där. Fan, slutkonjunkt. Fysikliga blir viktigare än borgare. Ni kan lägga vad ni vill. Bara de som... Olle, Jimmy och Gustav ska ha skolresten. Nu kommer de in på sajten och kollar vilka filéer de tittar på. Kan man få min namn på? Lina är fotbollstöpten, vi ska ta mitt. Men har vi inte kört så länge. Vi går in på mål. Inne! Bra sida! Bra sida! Två gärna punkt senare, då har vi så här stora huvuden. Alla som går i Älvsjö har stora huvuden. Och deras barn. Alla. Alla vill ta. Nej, jag har telefonen.